Hur kan våldtäktsmän få gå fria? Ibland läser vi i tidningen. och Det är så tydligt, det är så uppenbart att någon är skyldig. De har gjort det här, och så går de ändå fria. Ah, hon mindes inte riktigt. Eller hon kunde inte berätta så perfekt så att det stod ställt bortom rimligt tvivel att det var han som hade gjort det. Hon var för full för att kunna peka ut eller Hon var för rädd för att protestera tillräckligt mycket. Och när vi hör sådana här saker, då blir vi... Det känns i magen. Man blir så arg. Man bara Hur kan de göra så här? Hur kan domstolarna vara så dumma? Hur kan lagarna vara så? Hur kan dom? Det är, det är en instinkt, det är naturligt, det bara kommer. Fast det här är ett feltänk. Det finns inget dom. Dom som sitter i Domstolarna, i tingsrätten, i hovrätten, ända upp i högsta domstolen, de följer bara lagar som vi har stiftat i det här landet. Våra politiker som vi har valt, vars åsikter vi kan läsa i förväg innan valet, de har stiftat lagarna. Som i sin tur domare och advokater upprätthåller. De hittar inte på. Det finns inget dom med egen agenda”. De gör bara vad vi i samhället har sagt till dem att göra. Känner vi ilska över sådana här saker, då får vi som är samhället fundera på vilka politiker vill vi ha? Så att vi kan få en annan lagstiftning, så att lagarna kan dömas på ett annat sätt. Det finns inget ”dom”, det finns bara ”vi”. Vi är samhället, vi bestämmer.